Gräsklipparen. Jag var ute och klippt lite här med specialen. Elstart. Och så körde jag på en grej. Och då vart han inte att gå nå efter det. Så jag antar att kryssin på svänghjulet har gått av. Så jag ska väl undersöka lite. Börjar man med att kolla så kniven sitter där man sitter. Visst, så här ser det ut. Jag har inte sett den om svänghjulet har hoppat, men jag antar det. Här sitter startmotorn. Jäkligt bra. Här sitter en sån här blås. Det är automatchok det här, tror jag. Den är stängd först och sen när svänghjulet börjar på snurra upp så blåser det ut den, så chokar det inte. Jag vet inte riktigt vad den gör. Sen sitter det en motorbroms här. Det är ju själva den här som handtaget som har setet som man ska dra i. Jag gjorde en liten special där till den. Den är trög som fan den här. Jävla fjäder. Oj. Ser du? Lägger han inte emot. Det är bra snurr igen. Aluminium svänghjulet. Så där ser han ut nu. Oj då. Ah, ja. Så släpper man den så bromsar den. Verkligt bra den 2013. 2013 års modell på den här. 2014 så är det där. Motorn är. 2000. Vänta man ser. 2013. Där ser man. Ganska lätt att få tag på delet, en sån här då. Här sitter självaste governorn. Jag vet inte vad det heter på svenska. Den som sköter gasningen. Så att han håller jämnt. Jäkligt bra, men nu lär jag... Någon bra kompression i alla fall. Jajamän. När jag skruvar av den här så jag ser om jag hoppar star där. Det var
exakt som jag trodde. Nu ser man här. Ser du? Nu har jag bara försökt att dra av det här på något vis. Svänghjulet, fixa en ny kil. Så när det är då igen. Svårare än så blir det ju inte. Ja, men så där då. Jag bara försöker att knacka ur den här. Och så. Det där. Och så städa upp lite. Det är lite brötigt när man håller på. Jävligt snyggt det här nu. Sen är det någon gång på den här igen. Tror jag. Sådär då. Tack för att ni har kollat. Om ni vill se när jag satt ihop den här sen. Får ni väl tumma upp eller nå. Ska jag väl försöka ju också ihop den här. Kanske ni får se när jag klipper lite gräs med. Eller något. Ja. Tack för att ni har kollat. Ha det bra. Hej.